Har du haft en steg 1-utbildning här i Habo Sporthall med Mattias Morenzi? Inriktning mot volley 2000 och volley 1000, kids volley level 3. Vad tycker ni om dagen? Nej, men det har varit givande. Både lite teknikövningar och lite hur vi ska lägga upp träningar och annat. Så att det hade varit kanon. Vad har varit det bästa med dagen? Ja, säger Martin. Gemenskapen. Nej, men som sagt, jag tycker det är bra att träffa. Nu har vi träffat ett antal klubbar här runt omkring också. Det blir ju mycket om liksom ren teknik och taktik och tränarutbildning, men även lite samarbete, hur vi jobbar framåt då. Det känns givande. Nej, det är ju viktigt att vi samarbetar kring cuper och arrangemang och annat för att få lite fart på verksamheten så att säga. Så nej, men det kan vara riktigt bra. Vad bra. Tack ska ni ha. Tack så. Vad naturligt.